jävla auktoritär och viktig, Petter. Döda honom, döda honom! Tande så försöker tills det blir en neger! I can't find my damned hairbrush. Oh my, what am I gonna do now? Det får du väl inte göra? Elefanterna var inte särskilt bra på sitt jobb. Jag blev verkligen rörd i tårar. Och käften, Dandy. Vad gör ni här? Om vi visste dig skulle det inte vara mycket till gömställe. Skit också! Nu kommer ju Dandy undan. Han! Han är förkorkad. Precis, jag får inte jaga vem jag vill heller. Det är inte samma sak. Du vill äta upp dem. Det är inte sant. Du borde inte säga så om din egen son. Hjälp, hjälp!